Jag kan vara mer klassisk än just äpplepaj. Och det för ju tankarna osökt till andra sidan Atlanten. To the land of hopes and dreams. Howdy folks. Finns det egentligen något mer American än American pie? Man brukar ju säga as American as apple pie. Och det är verkligen desserten med stort D i Amerika. Men frågan är, hur American är den egentligen? Inte alls faktiskt. Pajen är uråldrig och redan de gamla grekerna och romarna bakade faktiskt paj. Och det var bra för man kunde ta vad man hade i skafferiet. Och pajen var också enkel att stapla, vilket gjorde det enkelt på sina resor över de sju haven. En av de äldsta bevisen man har av paj är från cirka år 2000 före Kristus. Man har hittat ett läckert recept på kycklingpaj från det sumeriska riket. Ja, och romarna spred alltså pajen över Europa. Och till slut hamnade pajen i Amerika. Så även om inte jänkarna själva har uppfunnit pajen så har de åtminstone satt i American Pie på kartan.